19. En del av familjen Persians trädgård består av en uteplats och en gräsmatta. Hela ytan har formen av en rektangel med längden 15 meter. Skriv med hjälp av figuren ett uttryck för gräsmattans area. Så vi tar A här nu då. Tar vi arean är lika med. Den här är X. Och hela den här är 15. Så om vi pratar bara om gräsmattan, det måste vara 15 minus x. Och höjden är likadan, det är fortfarande där. Så basen är 15 minus x. Och sen höjden är x plus 5. Och sen om vi multiplicerar in, om vi vill förenkla uttrycket så har vi 15 minus x är 15 multiplicerar med x är 15x. Där 15 multiplicerar med 5. Vad blir det? Det är 60, 75. Och sen vi har subtraherar med x upp till 2. Sen vi har 5x. Så har vi egentligen 75. Subtraherar med 10x. Och sen då här. Ni ser kommentar som kommer. 10x, tack ska du ha. Vem du är. Minus 10x. Plus 10x. Minus x upp till 2. Det var för arean. Areans uttryck. Okej. Okay. B. Gräsmattan har area 96 kvadratmeter. Vilka mått har uteplatsen? Bara gräsmattan då. Så har vi 96. Är lika med 75. Addar med 10x. Subtraher med x upp till 2. Om vi samlar allting på till vänster led så adderar jag med x upp till 2. Subtraherar jag med 10x. Subtraherar jag med 75. Så har jag. Subtraherar jag också med 75. Adderar med x upp till 2. Subtraherar jag med 10x. Lika med. Den här blir 0. Den här blir 0 också. Den här blir 0. Så allting där är 0. Så har jag x upp till 2 minus 10x. Och sen 96 minus 75, vad blir det? Och där är med 21, tror jag. 21 är lika med 0. Nu ska vi lösa x genom pq-formeln. Så har vi minus och sen p är negativ 10. Dividerar med 2, vi skriver så. Adderar med och subtraherar med. Oj, vad hände med? Då har jag negativ 10. Dividerar med 2 i kvadrat. Minus 21. Så har vi minus 21, alltså den q. Det här är vår q. Det här är vår p. 5 plus minus roten ur 25 minus 21. Så har vi 5. Plus minus. Roten ur 4 är 2. Så det kan vara 7. Eller 3. Så antingen den här längden är antingen 7 plus 5. Alltså 12. Eller 3 plus 5. Alltså 8. Eller den kan vara 7. Så den här kan vara 8. Alltså gräsmattan. Eller när x är 3. Så gräsmattan måste vara 12. Så. Antingen 12 och 8.
eller 8 och 12. Så men om man räknar bara den här uteplats då, så antingen 3 eller 7 och sen 12. Nej. 8 eller 12. Så jag skulle svara här nu då. Antingen 3 gånger 8 eller 7 gånger 12. Och det pratar vi hela tiden med meter då.